Hallå hörni och välkomna till en till vlogg. Idag är det den 14 december och jag har precis gjort mina fransar. Klockan är 10:30 och det är en fredag. Och jag ska till skolan. Vad kallt det är. Men jag ska käka först och idag händer det lite roliga saker. Inte så jätteroliga, men jag kommer ju vlogga mycket som jag sa. Och jag har gjort mina fransar nu hos Diana. Ändrade planer. Nu är klockan, alltså det är precis typ 10 minuter efter, så klockan är 10:50. Och jag har SO, men om man är klar så behöver man inte gå för att jag betygen ses på lördag, nej på söndag. Så att jag behöver inte göra någonting för att alla ämnen redan är klara. Klockan 9 gjorde jag fransar i morse, jätteskönt, så att nu är jag fin. Och jag hann inte borsta håret eller borsta tänderna, näslig som fan. Men det är så jag är. Men nu är jag hos Alfred så jag tänkte att vi ska in och väcka honom. Eller jag vet inte, han kanske är vaken. Jag har faktiskt ingen aning, men jag tror inte det. Kolla vad kul, äntligen har det kommit lite snö. Det är kramsnö också. Vad gör du? Dina amerikanska pannkakor. Och här har du handlat mat. Och fy. Så jag ska prata om min spiral då. Och hur det var. Och idag är det fredag. Jag ska in den i måndags. Jaha, hej baby. Jag hade mycket, mycket mensvärk första dagen. Jättebra. Andra dagen hade jag ingenting. Tredje hade jag lite grann. Det kom så här vågor typ. Fjärde hade jag... Det var igår. Jag hade ganska... Nej, inte alls mycket, men lite. Idag har jag inte känt någonting. Så att det är verkligen upp och ner. Men tar man 2 Alvedon och en Ipren så hjälper det jättebra. Och det är inget problem liksom. Jag har fått lite mellanblödningar nu. Eller det är inte ens blödningar. Det är bara typ så här jättelite, lite mens. Så det påverkar inte jättemycket. Men det är ändå lite jobbigt liksom. Jag går fortfarande på p-piller också. Jag fattar inte hur min mens... Alltså mellanblödningen kan komma då, jag fattar ingenting. Men vi får se hur det blir typ när jag slutar på mina p-piller. För då kanske det kommer riktigt mens. Men just nu är det lugnt. Och klockan är 1. Hej Dino! Ungefär en timme efter är vi klara. Och det här är mina fula. Och de här har jag alltså gjort då. Men han har redan ätit så att han ska inte äta. Men Nutella, sirap och juice. Vad tog det som tid? Han råkade göra fel först som vi fick göra om i alla receptet. Men det gick bra till slut. Vad ska du göra nu? Jag ska skriva på det här fit-kontraktet. Jag hörde inte. Jag ska skriva på det här fit-kontraktet. Oj. Vi hade Lucia igår, men för er så kommer det inte bli det. Fan, den här vloggen kommer komma upp jättesen. Den här kommer komma upp måndag typ. Och i alla fall, skit i vad jag ska säga. Jag åkte... bil, eller vad man gör. Det går inte bra. Jag skulle åka till mitt Lucia-grej för att vi hade Lucia i skolan. Och man skulle vara där 7:30. Och då var jag lite sen. Eller sen, jag åkte typ 7:20. Och Amanda, ni vet Amanda eller Rossi, hon bara, du kan hämta mig för att jag har förlovit mig. Och jag bara, ja, men det kan jag. Och det här händer. Jag stöter i så här bara, på min ratt. Och hela nageln flyger av. Alltså det här är hemskt. Men jag ska göra nya. Men det är alltid det. Förra gången var det också alla höll förutom en. För jag råkade slå i mitt stativ. Det var, alltså vad är onsen? Jag ska i alla fall åka och hämta ut ett paket. Och så ska jag hem, spela in en video. Redigera. Och fota lite saker till Insta. Jag tror att jag har ett aloe vera flak. Eller 2 kanske. Jag vet inte, som väntar hemma hos mig. Så vi får se. Tjena igen. Hur mår Bonnie? Bonnie mår bra va? Här har vi paketet som jag hämtade ut. Och sen står 2 skitstora paketer utanför. Och det är då flaken. Men alltså de är astunga. Nu är det jävla snygga saker i den här omgången. Alltså verkligen astsnygga. Så att jag är astaggad. För att det här är sista videon jag har. För jag har haft samarbete med Melody första, andra, tredje advent. Men inte fjärde. Men tredje, första, andra. Och det bästa till sist, som man brukar säga. Så yes. Det här jävla paketet vägde fucking 22, vad var det?
22,9 per paket, så det blev, vad fan gör jag? 40 typ, 46 kilo. Oh my god. Kolla hur mycket smink jag på mig då. Åh gud, jag ser faktiskt jätteräv ut. Rävig. Ja men det är ju, men ah, vad är det? Vad kolla, jag har tagit in granen. Nu blir jag så här räv och måste vlogga åt Bella. Vänta, kolla gran. En gran. Kolla vilken fin gran. Här är den. Åh, ska vi pynta den sen? Här kommer Bonny. Här är lite mina julkulor och sånt. Mm, när jag tänker julkul och tänker jag något helt annat. Den här handsken har jag när jag jobbar. För att jag måste... För att alltså när man liksom rör på handen så här och så lite. Så blir den fingertopparna väldigt kalla i alla fall på mig. Så nu håller jag på att planera en video. Klockan är 4:30. Jag har planerat den här videon i 1,5 timme typ. Och det är ett mord som är det... Vad heter det? The Innocent Man. Så jag har skrivit ner massa anteckningar. Som jag ska göra, eller jag ska filma in det här. Men ni har inte sett den videon än, men den kommer vara jättebra. Jag har verkligen lagt ner mycket tid på den här videon. Och jag ska filma en annan mordvideo som jag planerade igår. Ikväll nu, och redigera den också. Men jag har gott om tid på mig, klockan är bara 4:30. Så att jag behöver inte stressa. Det är liksom ganska mysigt. Jag är intresserad av det här också. Så att jag har på en dokumentär här. Det här är sån här oversized tändning som jag har skärpt. Men nu har jag skärpt till. Men jag visar min mamma min craving att ha kallingar. Oh. Alltså det är jätteskönt att ha kalsonger. Och det är pappas, nej. Det är inte snyggt där fram. Det är Alfreds. Och de är assköna. Testa faktiskt. Bella jag tycker det. Bella har kalsonger på sig. Det är skönt. Jo, nu ska jag äta. Tacos. Ser inte gott ut eller? Så har vi en liten god syn till också. Ja, det är till och med alkoholen här. Så att nu kommer jag bli full. Nej, det tror jag verkligen inte. Jag mössar på mig inomhus för det kallt. Videon som jag ska lägga ut på lördag. Den här Picton-mord-videon. Om ni missar den kan ni titta på den. Den ska jag redigera nu så jag tar upp mitt klipp här. Så jag ska redigera. Klockan är 6:30 så jag har gott om tid på mig. Så ska jag åka och köpa blommor till Diana för att hon fyller år imorgon. Och hon är verkligen en jättebra vän till mig. Åh jävlar, vad fan var det? Hon känns inte som någon jag går och gör mina fransar hos. Det är liksom någon som står mig väldigt nära. Hon vet saker som inte alls många vet om mig. Så nu ska jag redigera. Sen åker vi till Coop tror jag det blir. Eller någonting, och köper lite fina saker till henne. För att hon är verkligen värd. Eller hon måste få veta att hon betyder jävla mycket för mig. Om ni har missat det så sminkade jag mig också. Så det är lite skönt att vara lite fin för en gångs skull. Yes! Jag är klar! Äntligen alltså. Trött jag också. Men äntligen är jag klar. Klockan är 7:50. Så att det är hög tid att jag laddar ner för jag är bara klar med redigeringen. Så jag måste göra en thumbnail och beskrivningen och allting. Men det fixar jag sen. För att jag tänkte nu att jag, för det tar typ kanske 30 minuter för videon att komma på min kamerarulle eller album på datorn. Så jag tänkte att jag ska åka och köpa de här blommorna som jag snackade om och ja, skriva något fint. Jag älskar att bara ta det lugnt. Alltså, jag vet inte, jag blir så jävla tråkig, men jag älskar det. Att bara sitta själv och ta det lugnt. Det är jätteavkopplande och skönt för mig att inte ha massa ljud runt som bara hela tiden. Ibland, men inte hela tiden. Och jävlar vad månen är liten. Ja, en lins i också. För att jag är dålig syn så jag ser fan helt konstigt. Jag måste sitta så här och kolla på något som är typ den här stjärnan där. Måste jag så här kisa åt. Jag har jättesvårt att välja mig. Välja. Jag vill ha någonting sånt här. Typ. För det är väldigt, väldigt gulligt. Kolla vilken skitgullig jag köpte. Alltså den är så söt. Ser ni? Det är lite typ julaktigt. Och så har jag en liten lapp här där jag skrivit lite. Min handstil är typ det fula som man kan se. Men det gör nog ingenting. Det är tanken som räknas. Jag vet dock inte hur jag ska ställa ner den här fint liksom. Men vi löser det. Så här kanske. Okej, det blir skitkul. Hallå! Hej! Här! Tack! Nej! Inte. Nej men hallå! Nej men där får vi om. Det räcker. Hej!
Men sluta, det behövde inte. Tjej. Hej. Det är jag nu, det pepparkakshus. Och det vill jag fan också göra. Jag har inte gjort det än, det är skam för mig. Men jag ska, för att annars är det fan inte okej. Jag hoppas hon blir glad i alla fall av blommorna. Så nu blir det Donken. Och antingen blir han hämta Alfred. Eller så blir det hem och typ redigera den här vloggen också. Och sen hämta honom, för han är med några kompisar. Och firar en av två av hans killkompisar som har fyllt år. Jag älskar att åka en bil, det är det bästa jag vet. Och det är väldigt avslappnande. Och om man mår dåligt så ska man åka bil och bara leva. Det blir från coachen. En äppelpaj, tack. En äppelpaj, vår äppelpaj. Vad sa du? Vår äppelpaj. Ja, tack. Välkommen från tack. Tack. Jag måste lite snabbt kolla hur mycket pengar jag har på mitt kort. För att det är fan pinsamt om jag ska köpa en julklapp sen. Och så har inte jag pengar, alltså, som räcker. Vart är Bonnie? Gillar du granen? Det här är vår superlilla gran vi har i år. Ja, jag är faktiskt, aj jävla vad fasen, nästan på toppen av den. Här har vi min paj. Äppelpaj. Jag tyckte hallonpaj var godare, men de tog bort den. Nu så ska jag kolla X on the Beach och äta min paj. Fy fan vad gott. Jag är klar med redigeringen och sånt på den här videon jag pratar om det här mordvideon som kommer upp i lördags. Och jag ska redigera den här vloggen nu, eller sen börja i alla fall, för att se hur långt jag kommer. Sen ska jag ta en dusch och bara ta det lugnt, tror jag. Jag har tänkt på hur, alltså, vilka idioter det finns till människor. Här jag, där jag bor så har det varit 3 våldtäktsförsök på 3 dagar. Och det är säkerligen samma man. En var väldigt nära mig. Och jag är liksom rädd att gå härifrån till min parkering, till min bil. Som kanske ligger 20 meter härifrån. Och ska det verkligen vara så? Alltså att känna att, nej men jag som tjej kan inte gå ensam på kvällen. För att det finns andra idioter. Ska de begränsa mig? För det är det de gör. Alltså jag vågar ju inte göra någonting. Jag skulle aldrig kunna gå igenom en skog längre. Så jävla äckliga, vad fan, jag förstår inte. Jag kommer nog aldrig att förstå någon människa som medvetet sårar en människa. Fysiskt, psykiskt. Aldrig. Fucking yes. Jag är klar med den här videon. Klockan är 10:20. Och jag har redigerat hittills hela vloggen. Så det här jag filmar nu, det jag inte redigerat. Jag ska åka och hämta Alfred nu hos en kompis. Så ska vi dra hem till honom. Och jag tänkte ta med kameran. För jag ska ändå vlogga imorgon. Fan. Alltså jag är så stolt över mig själv. När jag lyckas göra så mycket på en dag. Det här är såna dagar, jag har såna dagar hela tiden, men det går inte. För det här vädret får mig fucking gå och lägga mig typ ett på dag. Och det är många som tror jag hoppat av skolan. Men nej, det har jag inte. För att man ser många stories när jag är hemma och sånt. Jag är hemma ganska ofta. På raster. Jag har noll motivation till allt just nu. Aj, fan. Såg jag i foten också. En av Alfreds stackars fiskar har dött. För att det är så mycket bajs nej, och äckligt här inne. Så att vi ska städa på söndag. Men titta, nu äter han på honom. Så då kommer han också dö. Så nu måste jag ta ut han med håv. Allt gör du rätt, Lepis. Nej. Me love you. Nej, me love you. Han är helt stenhård. Ja, han är råda. Nej, lilla sugisen. Sugis? Ja. Vad taskigt. Men vadå? Suger han? Nej, men alltså han suger på såna här alger. Vi hade i alla fall tänkt att gå och lägga oss nu. Klockan, sa jag mig klockan var? Ja, jag vet inte, jag är för trött. Alltså jag är rädd, det är så äckligt det här akvariumet. Jag får okej, panik. Nej, sluta vara taskig. Nej, det är du som ska sluta vara taskig. Nej men, vad fan har jag du nu i min fråga? I alla fall, vi har kollat på Escaping Plan. För vi började kolla på den igår, men sen somnade en bebisen efter 2 minuter in i filmen. Så tyvärr hann inte jag kolla mer. Men idag gör vi nytt försök. Så, va? Men hjärtat, jag vet hur brott det är. Nej men sluta med hela. Och imorgon blir det nytt hår, så ja, sista så. Vloggen. Visst, jag ska lacka bort mitt hår. Nej, det ska du inte göra. Nej. Så det är sista dagen ni ser mig så här. I nästa vlogg så kommer jag ha kort hår. Jag ska lacka håret. Nej. Vi ses. Puss. Vill du ha vera? Ja. Vilken smak? Mango eller passion? Mango. Jag har sista passion.